Alf Westerberg, du har varit assisterande tränare ett tag nu, men nu är du tillbaka på posten som huvudtränare. Hur känns det? Jo tack, det känns väl alldeles utmärkt. Det är naturligtvis fortfarande så att man får bearbeta det här tuggiga året vi har haft 2011, men det känns också som att man i allra högsta grad kan börja se framåt och ta sats mot den här utmaningen ordentligt nu också. Vad är det som motiverar dig att fortsätta i TFF? Ja, jag känner ju att det finns mycket ogjort. Det finns mycket ogjort med den här spelartruppen. Och för min egen del så finns det naturligtvis ett revanschbegär. Och det är också så att det är med att jag får gå in i den här rollen, även om jag nu har varit här i 4 år den här omgången, så blir det ju naturligtvis också ett slags nystart och en ännu större utmaning. Det känner jag starkt för. Hur ser du på spelartruppens kapacitet inför nästa säsong? Ja, förutsatt att det inte händer allt för mycket i den, och vi har ju en stor majoritet av spelarna under kontrakt. Så tycker jag att det är en spelartrupp av allsvenskt snitt, och även om det nu gick tungt i år så är det ju inte mer än ett drygt år sedan som det här gänget var bland de allra bästa lagen i Sverige. Det blir naturligtvis vår uppgift som tränare att väcka nytt liv i det här, att få in ny energi och att hitta metoder och få en bra nystart helt enkelt, och locka fram den här kapaciteten igen, för att då tror jag det ska kunna gå bra för oss i Superettan. Hur svår är Superettan som serie? Ja, det är en svår serie. Det är väl just det ordet man ska använda. Den är naturligtvis inte kvalitativt riktigt i paritet med allsvenskan, men samtidigt så finns det 16 lag, inklusive vi själva då förstås, där de 15 man möter både har kunnande och ambition att kunna slå oss. Och man såg ju i år att serien var väldigt kompakt och väldigt svår. Man behövde 40 poäng för att klara sig undan negativt kval. Man kunde samtidigt som Åtvidaberg vinna serien med 9 förluster på 30 matcher. Väldigt kompakt, små marginaler, och det kommer att kräva sitt hårda arbete av oss för att nå ett bra resultat. Hur går förberedelserna med truppen? Ja, än så länge så har det väl inte skett något speciellt. Vi har ju några av dem som har utgående kontrakt som vi bearbetar för att få till stånd en fortsättning. Vi har ju också vetskap om att det finns en och annan i vår befintliga trupp som är riktigt attraktiv för lag på allsvensk nivå och kanske i utlandet också. Det där är väl egentligen i sin linda än så länge, och jag hoppas att det inte blir någon, och tror inte för den delen heller, att det blir någon större turbulens. Men vi kommer ändå att framförallt under december månad när vi sätter igång med vår träning igen att först och främst liksom mejsla fram den trupp som ska finnas här, alltså ur den befintliga truppen. Den kommer att vara mindre nästa år. Vi hade lite för mycket folk igång under 2011, och vi kommer väl att ha siktet inställt på någonstans kring 20 utespelare. Så att det är det första steget vi ska klara av. När anländer första nyförvärvet? Ja, det har jag faktiskt ingen aning om, och jag ser det inte som det, eller säger så här, att det får gärna komma in nya spelare. Det bör kanske komma in någon ny spelare, men det är också väldigt viktigt att vi träffar rätt, att vi är precis i vår rekrytering, och vi har ögon och öron öppna och lite trådar ute naturligtvis. Men om det inträffar i december eller januari eller innan fönstret stänger i mars, det kan jag inte alls svara på idag.